Hallå allesammans, jag är välkomna till dagens lilla video där ska jag dra en liten kamikaze-tippning inför SHL-säsongen 2025. Och plats nummer 14. Här kommer jag att sätta Malmö faktiskt. Plats nummer 13, där kommer Modo. Visst, man har värvat Olofsson och lite... Men man har värvat bra spelare, absolut. Men jag tror ändå att de kommer komma. Plats nummer 13. Och plats nummer 12. Där sätter vi, jag får sätta den där, nykomlingarna Brynäs. Man visst, man har tagit hem Silverberg, Lindblom, Jus. De har ju ett bra lag, Wessel förlängde. Jag vet inte om Kelleher blir kvar där. Jag har ingen aning om han ryktas ut i Hockeysvenskan, jag vet faktiskt. Men på plats 13, nej, plats 12 sätter jag Brynäs. På plats nummer 11 sätter jag förra årets kvallag. HV 71. Ja. Sen så kommer Örebro. Sen så har jag faktiskt satt lite förra årets lilla miniraket Timrås på plats nummer 9 där. De visst, de har fortfarande laget intakt. De får in Oliver Kappanen från finska ligan som har gjort det väldigt bra. Visst, Olli Jokinen är ny head coach. Ja, lite snabbt om Örebro. Man har tagit in Quinn Will, Carlqvist från Oskarshamn. Carlqvist ska vi ta lite ut av läckermärkesplats där på vänstra teknikcirkeln. Det är väl tanken med hans gifta skott. Han var inte så jävla bra förra året, men han kanske blir bättre i år. Vi får se. Sen på plats nummer 8 sätter jag fjolårets överraskande lag Linköping. Man tappar i Högberg till NHL. Visst, man får in den där finska mästaren i mål. Men jag tror inte han är lika bra som Högberg. För Högberg var jävligt bra för Linköping. Linköping kommer på plats nummer 8. Sen sätter jag Leksand. Sen sätter jag förra årets... Kanske besvikelse. Man satte dem lite högre upp i tabellen. Men Rögle, de gick ändå till SM-final och såg ut Växjö 4-0. Färjestad 4-0 i matcher. Jag tror att man gör en bättre grundserie nästa säsong. Nu är vi plats. Nej, vet ni vad? Rögle ska upp dit. Plats nummer 6. Luleå. De var väl också lite sparka sportchefen. Bytte där. Har tagit in några finska. Nurmi, Levitsi verkar jävligt bra. Kan hon få att blomma så tror jag att Luleå kan bli riktigt farliga faktiskt. Nu har vi plats nummer 4. Sätter jag Växjö. Visst, man tappar Östlund till Nordamerika. Man tappar Silvergård, Kossila. Men alltså, jag kommer faktiskt inte ihåg så här på rakt vilka de har tagit in. Men jag tror att de kommer på en fjärde plats. Till plats sätter jag Färjestad. Man tappar Lindbom, absolut. Man tappar Ögren. Nu har jag glömt vilka man får in bara för det. Men jag tror att de gör en bra säsong. Sen sätter jag Frölunda. Jag tycker att de växte under slutspelet. Man slog ut Leksand i 7 matcher. Man spelade väldigt bra mot Skellefteå i semin. Så att jag tror att Frölunda kommer få sitt lyft. Och sen till slut på första plats. Sen sätter jag de regerande mästarna Skellefteå. Det kanske inte är någon... större överraskning, man har ju nästan ett intakt lag, man Pellikka blir kvar en säsong till där. Annars så ja, nej, men de känns ganska bra där. Rögle satt jag femma, då får jag ändå in Kalle Schelin, Filip Johansson. De har verkligen lastat på med ny förvärv där. Faktiskt. Men jag tror det kommer vara Malmö, Modo, Brynäs, HV, Örebro i botten där. De kommer nog göra upp om vilka som ska kvala. Men hoppas att ni gillar det här. Glöm inte att likea, prenumerera, kommentera. Men innan säsongen drar igång så gör vi ännu en tippning när lagen har fyllts på lite grann. Nu är det som sagt, när det här spelas in är det 26 maj och det är ju två och en halv månader kvar till TSL börjar och försångna sen där i augusti. Så glöm inte att prenumerera så hörs vi i nästa video.